Vi brukar ju alltid ha presskonferens här på Bokbibliotek, Göteborg Filmfestival, för att det blir någon slags avspark för kommande festival. Och idag så har vi avtäckt affischen för 2010 års filmfestival av utomhuskonstnären Äkta. En fantastiskt fin affisch tycker jag, färgstark. Och vi har presenterat två filmkonstböcker. En bok av John Ajvide Lindqvist som heter Ansiktsburk av Erik Pettersson, som är en väldigt rolig och hemsk bok. Och sedan också Björn Runges bok Prokrustes säng, som är del 3 i en trilogi som han har gjort för filmkonst. Och den här handlar om sammanbrottet runt filmprojektet Simon och ekarna, där han hoppade av som regissör tidigare i våras. Och så har vi också pratat med Roy Andersson om nyutgåvan av hans Vårtidsrädsla för allvar, som när den kom ut först 1995 var ett nummer av filmkonst. Det viktigaste är att hamna i ett sammanhang där som är modigt och som hjälper den personen att växa istället för att krympa. Va? Det är väldigt viktigt hur man väljer sitt sammanhang, och det tar de här tre böckerna upp helt och hållet tycker jag. Sedan hoppas jag att den också kan hjälpa till på det sättet att den kan, det finns vissa fällor som man ska akta sig väldigt noga för. Va? Den här sista boken heter Prokrustes säng, och det var ju en säng som fanns i det antika Grekland. Va? Och när man la sig i den sängen så kom den här figuren Prokrustes fram, och var man för lång så högg han av en ben och armar, och var man för kort så drog han ut den så man passade exakt i sängen. Och de här sängarna finns överallt. Va? Och jag hoppas att de unga filmarna som läser de här böckerna lär sig att känna igen personer som har en sån här Prokrustessäng bakom kontoret. Va? En förminskningssäng alltså. Jag har, kan man säga, börjat med ett visst förarbete och tankarbete på att försöka förändra filmpolitiken tillsammans med några andra. Jag vet inte om det hinner bära frukt så tidigt som då nästa filmfestival, men kanske kan skönja lite där. Få igång debatter om, så att säga, filmpolitiken. Då, på så vis tycker jag att se fram emot festivalen, att där finns en möjlighet att föra den debatten. Det är en av platserna och en viktig sån. Det som intresserar mig, eller det är de små felen som uppstår när man söker en slags omänsklig perfektion som för mig är det vackra. Ofta så tröttnar jag ganska snabbt på mina målningar. Vill göra om, göra bättre. Inte göra rätt, men göra bättre. Det färdiga resultatet är väl nästan alltid mindre intressant för mig än vägen dit. Handlingen är det viktiga, processen. Och självklart då att överraska sig själv på vägen. Motivet på sådana här action tycker jag fortfarande om. Det är konstigt nog. Kanske beror det på att jag vet att jag inte kan måla över den eller måla om den eller förstöra den, eller den tillhör inte mig längre.